En hel del folk som har letat sig till arenan också. I det närmaste fullsatt på Djurgårdens kortsideläktare. Och vi hittat hit flera hundra boråsare också. Alla inte i Varberg på sommaren. Nej. Bergvall med boll ut mot Ngoyen som varit aktiv här i inledningen. Det är också en fin nedtagning. Kosogi kommer utanför. Ngoyen sticker in den där till Gulliksen. Och här Friske! Och här 1-0 Djurgården! Förstås luriga situationer det här. Om man får in bollen ordentligt, och det får Bergvall. Och farligt blir det. Kosogi med den här bollen in. Och läge för Ngoyen. Och nytt läge. Där var det mot Danielsson. Kvar igen för Djurgården och ny räddning Simon Eriksson. Sen är Elin ner och hämtar boll och håller på att bli av med den. Där är en intressant boll på Ihler. Som kommer förbi. Ihler. Manojlovic med räddningen. Men första gången vi ser Fredrik Ihler. Den bollen är bra. Och då kan det bli något för Seneli. Räddning Manojlovic. Sista försök möjligen då från Elfsborg. Kommer en sån där boll framåt Wendersson. Och Ihler med avslutet. Blivit bortskämda med annat i Allsvenskan. Kosogi med den här hörnan som är bra. Seneli, inte så dumt. Så är Frick där och ser till att man vinner bollen. Seneli in med den och det där är farligt och jätteräddning Manojlovic. 1 och 2 gånger. Undan, där kom läge för Elfsborg. Det är över. Djurgården hemma besegrar Elfsborg i en match som rent... Jättesköna 3 poäng. För fan, det här var helt underbart. Det var varmt, utmanande, lite kaos på slutet, men vi höll undan och tog 3 poäng. Så det var jätteskönt. Jävligt skönt för lagmoralen att vi får utdelning för en bra prestation. Att det slutade i en seger. Vi har haft många matcher där vi har spelat ganska bra och inte fått riktigt vad vi har förtjänat. Och idag känns det som att vi gjorde en ganska gedigen insats och tog 3 poäng. Så det är bara glädje. Spelmässigt första halvlek riktigt bra. Ja, det tycker jag. Vi hade ju pratat innan om att Elfsborg skulle få känna av det som hände nere i Borås. Och jag tycker vi går ut klart starkast i första halvlek. Sen man försöker hantera den här värmen på bästa möjliga sätt, men det är ändå ganska naturligt att tempot kanske går ner lite i andra när krafterna börjar ta slut. Vad betyder de här 3 poängen? Det betyder jättemycket. Alltså jag tycker, även fast vi inte har riktigt fått de poängen vi har förtjänat sedan återstarten, så har det ändå varit ett lyft. Och jag menar, kan vi börja ta de här 3 poängarna, nu tycker jag att det mesta sitter idag, men börja ta 3 poängar även när allting inte sitter, så ska vi se till att bli jäkligt bra i höst. För att det känns som att det har krävt av oss att vi ska liksom skapa hur många målchanser som helst. Och, ja, vi har behövt mycket flyt för att vinna matcher tidigare, och så mycket flyt ska inte behövas, utan jag tycker att vi har spelat bra och förtjänat mer än vad vi har fått. Så att jag är jätteglad av den anledningen att det blir utdelning idag i form av 3 poäng. Ja, Theo Bergvall, vilken insats du gör idag? Nej, men det känns bra. Viktigast av allt 3 poäng. Precis, och varför blir det 3 poäng idag? Nej, men vi jobbar som ett lag och vi är starka och svåra att göra mål på. Så att ta vara på våra chanser. Spelmässigt första halvleken, vad ska vi säga om den? Det är väldigt bra. Jag tycker vi kommer ut så som vi har pratat om innan. Och, trots vädret så tycker jag att vi ligger på och gör 1-0. Och sen tycker jag att vi kontrollerar matchen hela första halvlek. Kontrollerar delar av andra. Sen blir det lite tryck mot målet i slutet. Men Elfsborg är ett bra lag, så att får man nästan räkna med.
Har du någon förklaring då till din egen insats idag som får mycket beröm? Nej, jag försöker bara fokusera på mitt och hjälpa laget så mycket jag kan, och det är klart att det är kul att höra, men fortsätta. Väldigt stor skillnad idag jämfört med när vi förlorade mot Elfsborg med 4-0 för ett par veckor sedan. Ja, verkligen. Vi har fått lite spelare tillbaka och det är klart att det alltid hjälper, och sen så har vi ett otroligt stöd här, så att det är väl nog en blandning av det mesta, tror jag. Ja, Priske, vad ska vi säga idag efter matchen? Jag ska säga det är riktigt skönt. Fint att stå här med 3 poäng. Vad är det som gör då att vi står här med 3 poäng idag? Ja, men jag tycker en blandning av vi spelar en riktigt bra första halvlek, tycker jag, för att skapa ett bra tryck. Och så ibland i fotboll där behöver det inte vara fett att se på, eller ska man säga beautiful fotboll. Den sista kvart tycker jag vi jobbar som fan på plan och jobbar bra som lag. Så det är fett att se hur vi kämpar. Och där lyckas vi, och det gör segern lite skönare också. Och för egen del målskytt igen? Ja, inte det svåraste mål, har vi sagt ett par gånger nu. Men nej, ändå fett med ett mål igen. So, what shall we say about today's game? I think it's important 3 points. With home crowd here, I think it was a good game. And I'm very happy with the performance of the team today. And your own performance today, how important was it with the clean sheet for you? When we have a clean sheet, I'm always happy. So this is the important thing. I enjoyed today a lot, and it was a very good game from the team. Everybody was giving like their 110%, so I'm very proud of the boys. Djurgårdens vinst mot Elfsborg, och vi börjar med gästande tränande Oskar Hiljemark. Jag säger grattis till Djurgården, ett lag som vill vinna matchen betydligt mer än vad vi vill göra. De startar matchen bättre. Vi skapar väl någon farlighet när vi på något sätt försöker accelerera spelet, som vi har diskuterat lite grann, men det är alldeles för få gånger, och försvarsmässigt så tar det en kvart, 20 minuter innan vi får styr på både vår struktur och på våra individuella aktioner. Efter vattenbreaket så defensivt tycker jag väl ser ganska solidt ut. Vi gör lite ändringar i backlinjen för att strukturera ut deras individuella spelare på ett annat sätt, och det är väl inte försvarsspelet i det stora hela som är problemet idag. Andra halvlek så gör vi 3 byten, och vi gör väl alla 5 byten samt en hel del formationsbyten för att försöka få någon form av bett i matchen, och det är väl först i de sista 10 minuterna som det ser ut som att det ska betyda ungefär det ska betyda. Ja, så att nej, besvikelse, grattis till Djurgården, de ville det mer så de förtjänar det idag. Tack. Janni? Yeah, pretty much like my colleague here described the game. We started quite well, and we got the goal, and then maybe the game a bit then sort of maybe even a bit more control to Elfsborg, but then we defended the areas what Elfsborg is like. What Elfsborg is normally using really well. They go a lot behind, and then we decided also to be a bit lower today, even give them the ball, but then we had a bit problems in the first half, sometimes defending the depth end, but overall not the best game from us, not the prettiest game, but the result was today something really deserved. And Elfsborg got in the end a bit of chaos in front of our goal, but then finally the bounces were a bit more on our side today. But then I'm really happy, of course, to win. And I think out of these 4 games what we have played after the summer break, I think this was not maybe the best one, but that's how it goes. Sometimes we get a result with that one, but have to be really happy with the win and for the boys. Tack. Frågor? Janni, med tanke på hur det var i Värnamo senast, hur svettigt var de här sista minuterna för dig på bänken? You mean the last minutes, of course. Yeah, Elfsborg is in general good to create pressure, and then when they put all in,
we had to change the formation and hope for the best. Sometimes when the ball was delivered to our penalty area, of course, there was a lot of chaos, but managed to stay cool. And then I think it was important also in those moments that we got the breakouts over there, that we managed to get the ball in their end. But I was quite calm. But of course, like just hoping that the players they have enough energy to do the basic things. We had a bit confusement when we changed into 5 in the back, that the players were not totally understanding what we need to do. But then we got it a bit better under control, and then good job. But I wasn't worried about myself, like worry about the team more, that we really wanted to win today, and then I really hope that the guys get the win today. Fråga till Oskar. Trippelbytet här i halvtid, vill du berätta om det och vad du sa till laget där? Vill få in lite andra typer av spelare. Det var ganska tydligt var ytorna fanns, och de fåtal gångerna vi använde det i första halvlek så kommer vi också ner i och runt omkring där vi gärna vill attackera. Men trippelbytet var väl för att få igenom någon form av energiinjektion och effekt på att försöka kontrollera matchen, och vi sitter väl på bollen mycket utan att egentligen vara farliga överhuvudtaget, så att that's it. Det är ju tungt poängtapp för er såklart. Guldstriden, hur mycket är ni med där, känner du? Slåss ni fortfarande om guldet? Som jag har sagt tidigare, guldet tror jag är någonting som har florerat externt och i media. Vi har byggt om en hel trupp. Vi är ett lag som försöker vara med och utmana, och Elfsborg de sista 5-6 åren har väl haft både år där saker och ting klickar i och år där det är lite tuffare, och vi är i en position där vi i vissa matcher spelar på en nivå som är väldigt bra och vissa matcher inte alls. Idag är en av dem tyvärr, och det är en mognadsprocess som vi behöver bli mycket, mycket bättre om vi vill vara med och faktiskt konkurrera på riktigt. Så att just guldstriden i sig är inte någonting jag sitter och funderar på, utan jag vill gärna bara se mitt lag spela fotboll på det sättet som vi kan göra. Yes, Oskar igen då. Wendersson kommer in direkt. Hur gick den dialogen? Nej, men han kom in och gjort en bra träningsvecka. Jag tycker hans prestation i första halvlek är faktiskt ganska okej. Det är ett nytt lag, det är ett nytt sätt att spela på. Han kommer från en period där han inte har producerat 90 minuter på sistone, så att det finns en hel del saker han kan ta med sig som var positivt, och vissa saker som behöver bli bättre givetvis. Yes, en annan grej är att vart ni på något sätt liksom lite chockade över att Djurgården kom ut på det sättet som de gjorde, för det kändes ändå utifrån att ni tappade en del momentum och inte kanske hängde riktigt helt med där när de forcerade. Forcerade du menar i början? Nej, jag är helt enig med dig. Jag tycker första 10-15 minuterna är alldeles för dåliga. Djurgården ser ut som ett lag som var switched on på rätt knappar, och spelar också både en bättre fotboll och en intensivare fotboll än vad vi gjorde första 10-15 minuterna, så att det är jag enig med dig. Oskar, ni har under några matcher haft svårt att skapa offensivt genom att spela er till målchanser. Hur kopplar du det till att du också har spelat 3-5-2 under en rad matcher? Finns det någon connection där? Nej, det har jag svårt att se. Vi spelade 3-4-3 första matchen mot Värnamo, och det var inte speciellt mycket bättre. Idag spelar vi hela andra halvlek mer eller mindre 3-4-3 med Arber som går upp på sista linjen, så att vi spelar väl 3-2-6 i slutet, och det blir inte väsentligt mycket bättre där heller, så att nej, jag tror inte det har så mycket att göra med det, utan det handlar om att göra de sakerna som faktiskt genererar målchanser, och det är att saker och ting måste gå mycket snabbare, det måste vara mer aggressivt, det måste kosta på mer att både ta sig in i de ytorna som är öppna, men också att skapa situationer från det. Vad tänker du att det beror på då, att det inte går snabbare? Det är givetvis en reflektion jag får göra de närmsta dagarna också, och sen så får vi väl titta på det, men jag har inget bra svar på det just nu. Har vi 2 frågor till? Ja, Janni. August Priske
verkar verkligen ha kommit igång med målskyttet. Han blir matchvinnare idag. Vad säger du om hans prestation och hur viktigt det är att ha en anfallare som verkar få in bollarna just nu? Yeah, he has improved a lot lately, and we have also worked with him a lot at where he needs to be. And then he got a lot of confidence, of course, when he has now lately scored a lot. Of course, really happy. Our coach always needs that kind of player. But then it's been hard work from him. And the big thing is that we are still working with him, that he will stay on the pitch for 90 minutes. Striker needs to do that. And then that is a bit something we need to still work on him. But then his movement is now better, and then he's a bit more dangerous when he's in front of the goal, because previously he wasn't so much in front of the goal, and that's what we've been working with him. And he's a good profile, still young, so really happy for him. And he has now a quite good connection with also Tokmak, and then today with Michael Andersson. But it's been working well for him. Kort bara, Rasmus Schüller lades ner lite innan bytet. Finns det några fysiska frågetecken där eller? Yeah, it's pretty much like always with Rasmus like that we expect that he's not able to play the whole game. Of course, he had the injury background, so he's not fully match fit. But then the good side in Rasmus is that he's giving all in 60 minutes, and then he clearly asks for a sub, so it's easy for the coach. But it's the same way. We still work with him that he's going to be match fit. So after now, when Stensson is injured, so he's really important player for us. But then we also hope that there comes a moment for Albin Ekdal also, that we can use him also a bit more. But I have to admire Albin's professionality, that he's waiting for his turn and he's doing always what the coaches are asking for him. So he's really important for us also. But overall, it's been a bit like going back and forth, because there's a lot of players still trying to get to match fitness. So we are working on that with quite many. Hej Janni, Ola Gustafsson, Fotboll Direkt. Hur ser du på att gå från brist på spelare under så lång tid till vad som kan liknas vid närmast ett överflöd av möjligheter nu? Känner du att det är svårt att ta ut en startelva? Yeah, of course. Like, we have so many players now in the training. We have over 20 players, so it's something new. But then there was a temptation after Värnamo loss. There was a temptation to choose a different lineup, but I decided to trust the guys, because then we've been changing during the spring so much because of the Euro games, and there was different players in the Euro games and different players in the league. So we want to bring a bit stability, even though we have a lot of players, that we want to have stability over there. But then it's like long weeks, anything can happen, and we just need to work with the starting lineup. But it's important to have this moment now, because we didn't have this in the spring. It was always basically there's a different lineup because of the Euro games. So really happy about the situation. En sista fråga. Om man tittar på er högerbackssida, så tycker jag personligen att Theo Bergvall gjorde sin kanske bästa match så här långt i Djurgårdströjan. Och så finns Piotr Johansson och så finns Adam Ståhl. Hur ser du på den konkurrenssituationen som kanske är den svåraste i hela Allsvenskan på just högersidan? Yeah, that's a really good question. Like Theo got the chance when Adam was injured, and Piotr was still making his the way back, and he has played really well. And I think also Adam sees that, also that we will use maybe Adam in different position at the moment at least, but then we also need to get Adam a bit more game shape, and also same with Piotr. But then at the moment it's a bit tricky to have three really good right backs, and then everybody knows Piotr's background, that how good he was before the injury. So I enjoy the problem, and the difficulty is that Keita Kosugi is like an Iron Man, that even though he gets hits, he's still able to play. So
the idea is some point to put someone on the left, but when Keita is, because he's never out, so it's a bit tricky. But of course, I'm really happy about the situation because Adam and Piotr are smart guys. They understand that Theo is doing a good job over there, so they respect that. But they need to challenge him also in the training, show up and things like that. So now we are in a normal situation, but. I just hope that during the long season now that everybody is available, and then we need everybody some moment. But Adam is someone who we can also use as a winger, so that's the positive side over there. Yeah. That was the idea. But now it's a bit like puzzle. We wanted also Mike Anderson to be on the pitch, and he took Oslund's role, and then Oslund maybe now we want to shift him a bit more in the middle. But we have it's so nice to have options now. So now we can actually decide, because in the spring it was more that we almost made the shape according to players what we have in use, because we didn't have many. So it's a new situation, but have to be happy and knock a bit wood that we don't get any more injuries than Stenson. Okej, tack så mycket.